Ja, jag tvättar för fullt faktiskt. Jag har 3 maskiner kvar. En ny trea som ska köras nu. Och sen har jag 2 på 30. De är helt nya så de måste köras själv. Den är också helt ny för att köras själv. Och sen har jag den jättehöga på 40. Eller 30 menar jag. Hela den har gjort 30. Och denna här tröjan, den lila tröjan av dem, ska jag faktiskt lämna tillbaka för jag hittar kvittot nu. Så ja. Oh my god. Fy fan vad tråkig. Alltså, jag ska plocka undan här i köket. Jag tänkte vidga det, men det blir inte bra med höjd, med vinkel. Det blir bara, och sen om jag har den på köksbordet så ser ni bara röven på mig. Jättetrevligt. Alltså jag vet faktiskt inte. Jag mår nog väldigt, väldigt dåligt i mig själv. Och då blir det så också fruktansvärt dåliga. Jag är så trött idag. Jag tvättar som ni sa. Men jag känner liksom bara. Är så trött. Men i alla fall. Jag ska fortsätta med diskmaskinen. Ja. Tillbaka igen. Videonet har. Har inte blivit så bra idag. Tanken är väl okej. Men. I och med att jag inte har stativ till telefonen så blir det katastrof helt enkelt. Jag kanske ska ta och köpa ett. Jag vet inte vad de kostar de där stativen faktiskt. För jag har ju den till mobilen som man kan ta foto med. Selfies. Gracie-moisen, jag vet faktiskt inte vad den heter, men skitsamma, den kan man snurra av och kan ju säkert sätta på den på någon sån Gracie-moise utöver som där är 3 ben, så kan man justera det där. Det hade varit så nice, men som sagt, jag vet inte vad den kommer att kosta och jag hoppas inte den kostar en förmögenhet. Och man kanske får en sån hållare till också, men det är nog mer till kamera och inte till telefoner. Jag slog i mitt huvud i den här dörren till ett skåp, den här kanten, den vassa. Åh, jag är så jävla ont. Det blir inte bättre utav att jag inte mår bra heller, så jag blir liksom bara, jaha. Fuck up. Jag känner mig totalt värdelös idag. Totalt värdelös idag. Jag känner mig. Jag gråter för ingenting. Jag mår så dåligt. Jag mår jättedåligt överhuvudtaget. Jag vet liksom inte vad jag mår dåligt över egentligen. Är det för att mina vloggar har blivit så. Alltså de har blivit så dåliga. Alltså nästan till alla mina vloggar har blivit så dåliga. Så jag vet fan om jag ska sluta med YouTube. Alltså faktiskt. Där är de som är bättre än mig. Och titta på dem istället faktiskt. Alltså ärligt talat. Jag älskar att lägga ut på YouTube och visa mitt liv. Men detta är katastrof. Alltså katastrof. Jag tycker synd om er som tittar på det här. Jag har sagt det tidigare och säger det igen. Jag tycker faktiskt synd om er. Jag förstår varför jag inte har så många som tittar på min kanal. Faktiskt på grund av situationen. Jag måste ner om tvättstugan igen. Så ja, får vi se vad som händer sen. Hej igen. Åh gud. Jag har precis hämtat min tvätt och känner i en utav mina fickor på mina byxor och hittar iPhone-lurar. Alltså, det är ju faktiskt inte första gången jag tvättar iPhone-lurar heller och jag vet inte hur många gånger jag har tvättat de här lurarna utöver. Jag har ju 2 stycken som jag använder.
dessa och ett par till. Jag vet inte om de funkar heller, det har jag ingen aning, jag har inte provat dem än. Jag kom precis från källan. Oh, gud. Jag har kokat kaffe, jag ska ta och dricka det och bara ta kväll. Och jag ska visa en sak till. Här är mina naglar, hur långa. Jag tycker faktiskt att de är rätt skapliga för att vara mina egna naglar. De ryker ikväll. Jag ska... heter det? Vit lök. Gul lök till maten. Den var skitgod. Det var faktiskt kyckling, någon typ av kycklinggryta. Jag hade ett recept. Jag tog och... Jag gjorde inte som receptet sa, men jag tog grejerna som receptet hade och sen bara tryckte i. Och det blev skitbra. Det blev jättebra. Jag ville inte bli mätt och jag ville inte att det skulle ta slut. Så det var riktigt... Åh, vad det var gott. Mm. Och ris till det. Och sallad. Men i alla fall, tillbaka till tummen. Jag skar igenom... min nagel, den gick inte igenom hela vägen, men nu är det ju den, jag skavar och sånt här, och sen är de ju för långa. Och sen, jag börjar jobba på måndag, jag får inte ha långa naglar där, och absolut inte nagellack. Och inte ringar heller. Det är där vänskapsarmbandet är svarta där. Det får jag egentligen inte ha, men det tillåter hon mig att använda då. Då jag frågar mig hur länge jag har haft det där. Jag duschar med det, jag sover med det och jag får lov att ha det på jobb. Så jag har det alltid på. Klocka får man egentligen heller inte ha. Men det har jag ändå för... jag är lite så. Mobilen vet jag faktiskt inte. Jag har faktiskt inte hört någonting om den. Men i alla fall, jag har den på mig. Det är ju så. Faktiskt. Men i alla fall, jag ska klippa ner de här rejält nu och det kommer kännas dökonstigt. Men det måste göras faktiskt. Sen ska jag njuta av mitt kaffe och sen ta kväll helt enkelt. Så jag avslutar den här vloggen, så ses vi den här vloggen, den här videon för idag. Så ses vi imorgon igen. Godnatt och så gott.